Var det gratis kramar? Kram? Någon som vill ha en kram? Kram? Kramar? Jag skiter väl fullständigt i om du åker på Finlandsfärja. För att vi är faktiskt två stycken om Kevin. Så att du får faktiskt ha lite bättre framförhållning. Det är allt jag säger. Skitsamma. Det gör ingenting. Det är självklart att jag tar hand om vår son när du ska iväg på Finlandsfärja. Men det får bli 17.30 i så fall. Nej, 18.30, för vi kommer ha en kick-off idag. Yes. Fråga. Är du redo för att supa nu? Och du, den här kick-offen? Absolut, vi kör en, högst två öl. Men sen så måste jag vara härifrån klockan 5:30 eftersom jag ska träffa Kevin. För att hans mamma kom på att hon skulle på Finlandsfärja med den här jävla käng. Jävla käng. Vem fan är Kevin? Min son! Han på pedobilder. Ah ja, okej. Okay. Men du? Nu super vi. Martin. Vem är det här? Vem är det? Va? Vem är han? Det här. Det är Sebbe. Han hjälpte mig att programmera appen innan du började jobba här och så. Så att det är han som har gjort det vi har på appen. Nej. Om jag hade vetat att det skulle bli en korvfest, då hade jag ju tagit med mig senap, ketchup, bostongurka, lite rostad lök, löksallad. Okej. Sebbe, så här är det. Det kommer inte bli någon röjfest. Det här är en kick-off mellan mig och Martin för att vi ska jobba länge upp och då vill man ta en öl tillsammans. Jag ska dessutom vänta min son om en timme och 20 minuter, så den är förväntningarna, okej? Okay? Yes, nu ska vi köra en lek som jag kom på i gymnasiet som heter flasksnurr. Okej, okay. Den som flaskan pekar på måste springa naken runt huset. Tre varv. Jag tänkte springa naken runt huset. Vadå? Nej. Jo, fast du måste, om flaskan pekar på dig så måste du springa naken tre varv. Så är reglerna. Så jag hade lätt gjort det. Lätt. Den som flaskan pekar på måste kyssa Mikael på munnen. Fan vad bra. Nej, vadå? Ge mig en kyss. Ja. Nej, vad... Jo, alltså någon av oss måste. Men Karl! Ja. Nej, här är något skämt. Konstigt. Så jag hade lätt gjort det. Lätt. Micke, det jag kommer att säga till dig nu är inte lätt för mig att säga. Det är så här att jag älskar dig. Gör det igen. Alltså det var skitäckligt alltså, ni fattar. Man får säkert spy också. Var är toan? Jag måste spy. Nu är det fest. Det var faktiskt Johnny Ballet som sa jag var det sant, det var inte jag. Jag vill prata med Kevin. Vadå skulle komma i tid? Vad mer fan pratar du om? Jag fattar inte ens vad du pratar om. Jag fattar faktiskt inte ens varför du ringer. Vanilla. Håller du på och knullar med han nu? Vad heter han? Käng! Fy fan, det är så romantiskt att jag dör, för fan. Åh, Pernilla och Käng i en hytt på en Finlandsfärja. Fy fan, vad äckligt, Pernilla.
Oj! Ja! Alla måste hälsa Martin. På min vän chefen här. Hej. Vem är det där? Det är chefen. Han är knarklangare. Och helt jävla galen alltså. Men vadå inte våga? Vad fan kan du inte våga? Vad fan är du för människa egentligen? Ja, men vad fan, det är ju, jag använder inte knark. Vad fan inte knark, det är vanligt jävla fulchack det här. Det känns inte ens. Måste vi göra det på Kevins bild? Men vem fan är Kev? Vad fan svamlar du? Ta linjäveln. Jag kanske inte vågar. Vadå vågar inte? Det är helt... Ska tillbaka den 20 sen. Kom igen nu för fan. Vissa andra ska också ta. Nej, det är munnen! Näsan, ja, exakt! I näsan! Vad fan tog någon knark i munnen senast? Ja, käft för fan! Kom igen nu! Micke, du kommer inte dö. Du kommer födas. Det är så sjukt. Alltså pappa. Och han var ju hela tiden så här, han var ju alltid på mig och massa. Åh, min pappa älskade inte mig. Åh, han hatade mig. Hela tiden, han var pappa. Jag går in i pappas fotspår. Åh, jag hatar mitt liv så mycket. Hallå, Pernilla. Pernilla. Vadå finlands? Jag kan inte åka finlandsfärja. Jag måste jobba. Pernilla. Vad fan, Micke? Har du varit här hela helgen eller? Nej. Nej. Har du inte sovit på hela helgen? Det finns ett par. De bor här under bänken. Va? Alltså de tål verkligen inte skämt. Okej. Den som flaskan pekar på måste ringa Mickes ex och säga att han matar sitt barn med salt. Nej, lägg av. Du ska inte hålla på att blanda in min familj i det här. Sluta.